gör oss redo för avspark. Gästande Djurgården inleder i helrött mot blåvita hemmalaget Värnamo. Vi inne på det tidigare med Kim Hellberg att varje gång Värnamo har vunnit en match i Allsvenskan den här säsongen så har det följts av två förluster. Det har varit ett väldigt tydligt mönster hittills. Det här kan det bli någonting för hemmalaget när Gustav Engvall tar sig fram på det här sättet och rullar in ett mål! Drömstart för hemmalaget när Gustav Engvall sätter sitt femte mål för säsongen på det här sättet. Ja, se här, de spelar igenom precis som King Hellberg sa i intervjun. Ja, Sabovic kan fånga upp vidare för Oliver Berg. Och här är Berg som avslutar rakt i famnen på Vaitiakovic. Kommer hörnan från Oliver Berg. Och här, precis utanför, Djurgårdarna vill ha en ny hörna. Drinspark för Värnamo. Siktar på Jesper Löfgren nästan varje gång. Den här gången når den inte fram utan Schiller avslutar i mål! Till slut kom kvitteringen och det är Rasmus Schiller som får göra sitt första mål för säsongen när han kvitterar 1-1. Johansson tillbaka in mot Falenius. Flera rökläddar där inne. Joel Asoro med en jätteräddning från Vaitiakovic och returen landar hos Färdå. Radetinac gör som kronade straff för Djurgården. Haris Radetinac går ner in i straffområdet efter den här situationen och det är straff för Djurgården i den 76:e minuten. Ja, det var blåst väldigt tidigt också här ska vi säga. Elias Anderssons mål då spelarna hade slutat spela där. Men det känns som en otroligt klumpig tackling. Och nu är Oliver Berg mot Vaitiakovic i Värnamo-målet. Oliver Berg för sitt tredje mål för säsongen och Djurgården har vänt. Lövgren på den här hörnan i alla fall. Nej, det gör man inte. Man får inte slå den ens. För där är det slut. Djurgården tar sin första seger på bortaplan den här säsongen efter att ha vänt mot Värnamo och vinner med 2-1. Tuff match. Bortamatch. Vi var inte varit spelat, eller var inte varit framgångsrika överhuvudtaget i bortaspelet i år. Och hade tufft här nere förra året. Spelade 0-0 tror jag. Mötet Värnamo som är spelskickliga, lite svåra att få grepp på i pressen och prata om hur vi ska hantera det och komma ut energifyllt. Jag tycker väl att försvarsspelet, bortsett från målet och någon gång till kanske att det gick bort på slutet. Men alltså försvarar oss ganska okej från bollen högt i början på matchen förra gången. Men vårt anfallsspel i första halvlek är ju katastrofalt. Det är omöjligt att spela fotboll när man håller på att ge bort bollen hela tiden. Så Värnamo kontrollerar ju den halvveken. Ordentligt. Det är väl Marcus Danielsson och Rasmus Schüller som håller oss kvar i matchen egentligen. Riktigt svagt anfallsspel. Och det förvånar mig att det kan se så dåligt ut när det ändå liksom jobbar hårt i försvarsspel och så. Ordentlig uppryckning i andra. Jag tycker vi har en riktigt bra andra halvlek på det där trycket kring Värnamos box och lyckas återgöra och skapa situationer. Och sen, är vi lite sega tycker jag i att ta in bollen innan de organiserar sig de gånger vi har chansen. Så det blir inte jättemånga solklara målchanser men tillräckligt många för att vända om matchen till slut i varje fall. Så att, väldigt, väldigt stolt över den vändningen vi får till. Det är sånt som gör skillnad att man klarar att vända fotbollsmatcher och studsa tillbaka efter en riktigt svag första halvlek. Sen vill jag inte uppleva så dåliga första halvlekar igen men väldigt, väldigt bra vändning i andra. Tack! Kim Hellberg i Hitton. Ja, men det är väl ungefär åt andra hållet för oss. Jag tycker att vår första halvlek är bra. Jag tycker att Djurgården kommer med ett pressspel som har en enorm alltså, de har fart och tryck i det. Betydligt bättre än vi mötte dem förra gången tycker jag. Så de testar oss rejält och det blir en match där vi tar stora risker ett par gånger spelar vi igenom. Målet är ju fantastiskt. Det är ju ett av de snyggare jag sett i Allsvenskan i år. Och sen så har vi ett par gånger till där vi verkligen tar oss igenom men inte skapar så mycket utav det. Tycker att vi välförtjänt leder. Sen kommer vi ut i andra halvlek och då så startar vi dåligt. Jag tror att vi har tre
möjligheter att liksom någonstans, vi hamnar lågt från början, vi har tre möjligheter någonstans att komma ur, men vi rensar till hörna, vi rensar till inkast, vi kommer inte ur det press som blir, och där någonstans lever vi kvar egentligen fram till att matchen har vänt. Tror att släppa in de mål vi gör, det är ju inte sådär jättemycket chanser här, om det är jäkla, liksom, allt spelar på plan och vi kommer inte ur och vi skapar ju ingenting, men samtidigt när man har ett mål så är det klart att tufft att den andra går från hörna, och sen så är det ju en straff som såklart det är inte så mycket att snacka om den straffen, men det är klart det känns tungt utifrån de lägena. Vi hamnar för lågt, vi är inte till bra att anpassa, vi kan inte klara av att hålla i bollen, och då blir det jobbigt och så är det. Okej, Roggo. Grattis till Djurgården och grabbarna på andra sidan och på att fan vidare och glöm det. Thomas, att det blev sån total förändring, vad beror det på, vad ändrade ni, vad sa ni om klänningsrummet i paus, för liksom det är så oerhört skillnad på halvlängarna? Ja, alltså, spelarna var ju rätt på det, de var ju också besvikna på vad vi sysslar med i anfallsspelet. Vi hamnar i en, tack vare att Värnamo är bra såklart, men att vi inte har något anfallsspel, då blir det alldeles för jobbigt att spela fotboll. Vi springer och pressar och försöker pressa Värnamo högt, och sen så har vi lite bollvinster, men vi inte gör något av de höga bollvinsterna, och sen resten av halvleken nästan ger bort bollen, och då blir man trött och hamnar fel och börjar lila. Så att, alla var inne på att vi måste gå mycket, mycket snabbare, vi måste ha mycket fler spelare som vill ha bollen fram till bollhållare, så att vi kan liksom komma ur situationerna. Det var liksom en kollektiv, ordentlig rannsakan i paus nu att vi kom ut. Och sen fick vi, som Kimi, fick en bra start och fick trycket direkt, som att vi fick ännu mer energi av det. Så att, men nu är vi rätt på det, nu är det bara åka. Så det var inga taktiska, magiska tricks från sidan, absolut inte. Det handlar bara om att göra jobbet i tid och inte komma ett steg senare. Kim gjorde några byten där, Frank kom in, Fred kom in och lite allt möjligt. Hur resonerar ni, du och David Selini och Anders och så, med byten, att förändra den här matchbilden, att komma ur det greppet, att ni sjönk så lågt? Vad försökte ni göra, eller jag såg ni vad ni gjorde, men hur resonerade ni? Nej, men det handlar ju om för oss att någonstans, alltså det fanns ju två val, antingen så tror man ju på det vi konstant försöker göra, och det är ju det vi gör, att vi försöker att fortsätta spela, vi vill ta oss ur och vi har som målsättning att göra det, och det finns ju två alternativ, antingen så liksom går man ner och så bara försöker man försvara, men nu blev det ju så ändå, men det var inte det liksom, utan vi vill ha en offensive approach, vi vill visa de steg vi har tagit, och någonstans så vill vi fortsätta vara fotbollslaget, det klarar vi inte riktigt i andra halvlek mot så bra motorn som vi mötte idag, och det är klart att i ledning så blir det, alltså matcherna svänger en del såklart där också, och de kommer ut jättebra andra halvlek. Och sen är det någonstans att man står i valet i kvalet, okej, ska vi försöka försvara hem där, sitta 25 minuter, men det är ju inte riktigt det vi är bra på heller. Och då någonstans så var det funderingar, det var kul att ge Frank ett par minuter, han tyckte han gjorde det jättebra. Det var varmt, vi blev lite trötta, så det var mycket som snurrade runt där, och det kändes som att vi liksom, precis som spelarna, slet för att komma ur det grepp som blev. Och idag så lyckades inte jag komma på något för att vi skulle lösa det till idag. Fler frågor? Någon? Inte? Då tackar vi för...